Skönlitterära böcker i all ära. Ibland vill man ju också ge sig hän i någonting mera, alltså faktaböcker som man lär sig saker om eller man liksom blir nyfiken på ja, saker och ting där ute i verkligheten och ge sig in i andra människors ja, vardag och sådär. Och det här är en bok om en filmbok. Riktig häftig tegelsten. Stig Björkman, en legendar inom filmen och framförallt inom att skriva om film. Han var ju med och grundade den klassiska tidskriften Chaplin. Och han har gjort en del filmer, bland annat här om året så kom Jag är Ingrid, en dokumentär om Ingrid Bergman. Och han fick också en hedersguldbagge 2018 för sina insatser inom svensk film. Framförallt är han känd för att ha skrivit alltså recensioner. Han har hållit på länge. Och det här är då 203 texter om film där han då går igenom filmer från typ stumfilmen fram till idag. Och det är ju, den är lite nörden här, det är ju bara text. Men det är för en som verkligen är intresserad av film på riktigt så är det riktigt godis det här. Alltså det är långa initierade texter och det är både filmer man känner igen och man inte känner igen. För mig så var det ju kul att liksom upptäcka mycket, framförallt filmer jag inte visste ens fanns och som man blev nyfiken på. Men även att läsa om filmer man har sett och kanske är sugen på att se om. Han är väldigt, som sagt, väldigt insatt och väldigt filmintresserad. Och han skriver också det att det kommer ju komma fler. Man kan sakna lite grann i den här volymen, vissa regissörer. Och kanske också att det är väldigt mycket, att det inte är så mycket asiatiskt eller afrikanskt och sådär. Men det är en otroligt... Alltså en bok verkligen att grotta in sig i om man är lite mer filmintresserad än så att säga, en vanligt. Va? Om man verkligen vill ge sig hän i lite mer udda filmer och läsa lite mer om dem. Och det är som sagt väldigt mycket för pengarna. Den kan jag verkligen tipsa om för alla filmintresserade. Och han är en bra stilist och har väldigt intressanta synpunkter och insikter i film och filmhistorien. Så en riktig härlig bok för alla som gillar film. Sen har vi någonting helt annat här. Det är lite mer lite pandemitema här då. Per Bjurman, en favorit till mig. Han har hållit på och skrivit för Aftonbladet i typ 100 år. Han startade som ung journalist, skrev om nöjen och sådär. Och sen flyttade han till New York och har varit bosatt där nu i x antal år. Och, skriver fortfarande för Aftonbladet och framförallt då så skriver han om NHL-hockey. Men han har gjort sig känd för sina krönikor som man kan nästan jämföra med Erik Niva. Att han skriver om New York, han skriver om hockey, men det blir liksom mer än det. Det blir små nedslag liksom i vardagen, om livet. Och han liksom utgår från sporten och hockeyn. Men det blir så mycket mera. Och han är väldigt också musikintresserad och filmintresserad. Och droppar alltid lite då filmer, tv-serier och musik då i de här krönikorna. Den här boken handlar om hur han då blev helt isolerad i sin lägenhet på Manhattan när pandemin slog till. Och när det var som värst då på Manhattan så kunde man inte ens gå ut. Det var som en spökstad, skriver den här. Så det är den är liksom skriven då utifrån från då
början på förra året fram till ganska nyligen. Och jag har riktigt direkt rapport liksom från händelsernas centrum. Men också då en riktig kärleksrapport från New York, staden som i hans hjärta liksom. Och det är många som gillar New York, så att det här är en bra bok att läsa för att få en insikt i hur det är att vara i en av världens största städer när det slår till den pandemin. Men också en slags lovsång till en stad som aldrig sover, en stad som många gillar, älskar. Och som gör att man kanske får lust att så småningom åka tillbaka dit. Han är väldigt bra skribent, Per Bjurman. Så den här kan jag rekommendera. Till sist, den här boken, Att segra är banalt. Johanna Frändén och Carl-Johan De Geer. Och det här kan man tycka är lite ett udda par, men de träffades ju då de gjorde På spåret tillsammans för drygt 10 år sedan. Carl-Johan De Geer känner väl de flesta till. Han är ju skapare av Tårtan och Dr. Krall, och han har gjort hur mycket som helst, alltså böcker, film, konst. Skriver väl otroligt mycket. Johanna Frändén är för de flesta som är i alla fall sportintresserade ganska känd. Bosatt i Paris en ganska länge. Innan dess var hon bosatt i Spanien och skrev mycket om spansk fotboll. Om Zlatan framförallt när han var där. Men nu har hon bott i Paris ganska länge och skriver väldigt mycket om fransk fotboll. Också då för Aftonbladet, skriver krönikor. Och det här är en brevväxling mellan de här två. De började skriva till varandra efter På spåret. Och det är både då ja, sms och mail. Så det är ju liksom brevväxling, fast inte på lite upp så här, brevväxling 2.0, alltså virtuella sätt att skriva som de flesta vill göra nu för tiden. Men det är alltså en de skriver om sina tillvaror och hur det är liksom, han skriver mycket från Stockholm, hur hans liv är då under pandemin, och hon från sitt och håll i Paris. Och det är ganska, det är väldigt roligt och underhållande. Hon skriver ju förstås mycket om fotboll och han är också fotbollsintresserad. Men de behandlar allt möjligt mellan himmel och jord. Väldigt underhållande brevväxling mellan två väldigt spännande, intressanta personligheter. Så den här kan jag verkligen rekommendera. Att segra banalt kommer också av att fransmännen har någon slags fäbless för att det är inte att vinna som är viktigast, utan det är liksom motgångar är nästan mer intressant. Det är liksom i allt varit så just det franska kynnet, att man tycker det, och det är nu speciellt aktuellt här nu när de åkte ut EM, så kom det här att segra banalt, kanske man då kan trösta sig med. Att, så det är ja, en väldigt kul bok det här faktiskt. Så den kan jag rekommendera. Det var det för mig den här gången. Tack.